Ja, då är det ju en Ford Taunus från 1979. En Nevada beige. Den var ju inte den häftigaste färgen då. Idag är jag glad att det finns en annan kvar. Och det var nog för 10 år sedan jag fick se den här på en Ford-träff. Och vi gick och tittade på den, men är den renoverad? Nej, den är original. Och den har gått under 3000 mil också idag. Oj! Så det är ju egentligen en museibil, men jag kunde inte låta bli med den färgen och så att det är en tidig Ford. Hallå, hallå! Hallå, hallå. Läget? Jo, det är mycket bra. Jag har haft semester nu 3 veckor och 1 vecka kvar. Ja, skönt. Så jag njuter ju av livet. Men du och jag har ju träffats tidigare. Då hade du en Mercedes kompakt. Ja, Så vad har du för någonting i garaget? det har nog blivit mest Mercedes. Men jag är uppvuxen med Fordar och har 2 Fordar och en Volvo. Vi kan ju börja och titta på den här Mercedesen 350 SE från 79. Åh, vilken härlig färg! Guldmetallic kan man väl kalla den. Ja, den syns ju i alla fall. Det gör den. Ja, 70-talet hade ju en ganska blandad palett av färger. Mycket gröna och röda och orangea. Den kom hit i början på 90-talet som flyttgods från Tyskland. Och sen blev den väl kvar om det var i ägarens garage i 25 år någonting. Innan förra ägaren fick fatt i den och fixade till den och besiktade den. Och sen efter några år så var det väl dags att hitta något annat. Och då var han på mig och frågade om jag ville köpa den. Och då blev det så. Så han har väl plockat en hel del med den själv. Jag har bytt fälgar och däck på den. Jag har 15-tums hjul på den nu. Så hittade jag kapslar på en marknad som ju är 15 tum. Ofta var det ju 14 tum på de här original. Men nu sitter det 15-tums hjul. De blir ju lite större och maffigare så om man vill åka bekvämt. Den var väl lite tuffare innan dess med 17-tums fälgar, men jag gillar det här liksom gunget, mjuk gång, lite gubbkörning. Man är ju gubbig då. Så här ser det ut. Ja, det är en liten V8 på, jag kan inte exakt, på 3,5 liter. Effekten räcker väl till. Men jag tror att tanken är uppåt 90 liter så förhoppningsvis så kommer man i alla fall någonstans uppåt där. Det blir ju inte många mil på en sån här bil. Man blir lite bortskämd ändå med nyare bilar, men är det någon bilträff och någon sån här söndagstur då tar jag nog bara tankat den en gång sen jag köpte den. Så det har jag inte ens tänkt att räkna på, men jag fick ner förbrukningen nu när vi gick igenom den och ställde in vissa tryck till insprutning och sånt. Det gjorde ganska mycket. Den flödade lite innan det luktade bensin. Så den går billigare nu, det gör den. Och så att byta tänddelar och lite så här. Och varför blev det Mercedes då? Jo, det har sin historia. Dels hade ju grannarna här Mercedes förr som man fick åka med. Och sen var det väl egentligen sommaren 1984. Då hade jag en kille här som frågade mig om jag ville följa med och fira midsommar. Och han hade fått en ny Mercedes 200 brunmetallic med fårskinnsklädsel. Och jag tyckte vilken bil, jag fick köra den hem sen på natten. För då var han trött och tänkte vilken bil. En sån här vill jag ju ha någon dag. Och det startade nog det hela. Sen dröjde det ju flera år innan jag tog mod till mig och köpte en. Och då har man ju bläddrat lite i modellerna och haft en och annan bil, så den här dök upp förra sommaren faktiskt. Jag var väl inte så intresserad från början, men sen så ville han bli av med den och då blev det affär.
Jaha, vad ska vi kolla på nu då? Då får vi väl titta på ytterligare en Mercedes. En liten mindre modellserie V123 kombi från 1985. De var ju inte så vanliga kanske. I alla fall så kom de ju inte med bensinmodellen förrän till 85 års modell. Och då var den femväxlad och man fick taklucka i ett paket. När jag fick den var den ganska rostig. Och jag tänkte, ska man ändå göra i ordning en sån här så är det värt att göra det. Nu tog det sig 4 år innan jag fick tillbaka den. Men då har vi bytt skärmar, motorhuv och baklucka. Och skärmkanter. Och lite dörrundersidor där. Så nu är den ju i ett bruksskick som är ganska trevligt tycker jag. Likaså kör jag på gamla original reservhjul Continental. De är inte spruckna trots att de är väldigt gamla. Nu kör man ju aldrig långt med den, men det är ju den här gummisvålen runt omkring som de kallar trottoarskydd. Eller någon tror att det är för att man inte ska smutsa ner bilen, jag vet inte riktigt. Ja, så här ser det väl ut här. Nu är jag inte så intresserad av att det ska vara stora motorer, utan det räcker med den minsta bensinmotorn för mig. För jag kör inte så häftigt ändå. Så den är väl på drygt 100 hästkrafter en sån här. Så det är ju ingen racer direkt, man får ju planera sin körning lite. Det blir inte många mil med den här, men det är kul att ha den. Man kan gå ut och bara titta på den. Det är liksom lite ro för själen. Man känner att gå ut och titta på bilarna och njuter lite. När jag var liten så samlade jag på modellbilar. Och när jag hade lekt färdigt så stoppade jag in dem i kartongen igen. Så det är lite så nu med. Man tar ut och leker lite och sen tar man in dem igen. Och så får de vila. Kör vi in den i kartongen igen. Nu luktar det diesel. Ja, den kommer uppifrån Luleå faktiskt. Jag drömde lite om att ha en diesel också. En 240, det var ju de vanligaste tror jag. Det 300 är också trevlig, men det här är en gammal automat som förra ägaren hade köpt av en äldre dam som hade köpt en ny. Jag lurade ett tag och sen för 2 år sedan så tog jag och en kamrat och flög upp dit och skulle köra den hem. Vi kom 6 mil. Sen växlade den inte längre, men i första steget. Och jag ringde bärgningskillen där. Och han, ja men det kan vi titta på ikväll. Jag tar hem den till mig, för det går inte att ställa den där i semestertiden nu. Jag löser det, sa han. Vi fick ju hotell och hyrbil och allting. Så det löste ju sig så långt. Nej, vi fixade det inte. 12:30 ringde han sista gången. Nej, vi löser det inte. Men så känner jag en kille som kör husvagnar uppåt. Så han fick hämta hem den sen, senare. Så vi åkte ju mer bekvämt i en hyrbil. Och vi fick ju guidning av taxichauffören och hotellövernattning och träffade på människor som man aldrig hade träffat annars. Så man får se allt som ett äventyr när man är ute. Det ena ger det andra, så det blir en väldigt spännande resa. Till slut kom den hem, kom till Tenhult och där fick vi ta hand om den. Det är också lite 70-talsfärg, va? Det ser man inte idag. Jag kallar väl den för tegelfärgad. Man måste ha ett namn på bilarna. Säger man tegel så vet man vilken det är. Det är inte så fult drag på den. Det sitter ju en ganska kraftig balk där bak. Men det har väl någonting med tankplacering, att den är lite större på vissa modeller. Eller om det är något annat. Men det är inte vidare drag i den i alla fall. Men den har drag. Här hade du jättemycket bilar ju. Har man plats eller har en snäll bro som ger mig lite utrymme så är det inte så svårt att ha några stycken. Så ibland när går man upp här och bara tittar lite på dem och minns de här bilarna från 70- och 80-talet mest. Det är ju då de växte upp och tittade på bilar.
Och så att man nu har kunnat skaffa sig flera stycken. Det var ju en dröm jag hade en natt att jag hade flera bilar och jag vaknade, kan man verkligen ha det? Och då malde det där i huvudet och sen till slut har det blivit flera bilar. Den här var brun på riktigt den. Ja, den är brun på riktigt. Det är inte så många bruna bilar idag. Det var någon som hade tvistat med sin son och han sa att det finns inga bruna bilar. Och då fick de se just en sån här av dem jag hade. Titta, det finns bruna bilar. Här hittade jag neråt Skåne. Det var inte jag själv som hittade den utan det var en kompis som skickade en bild på den. Och jag hade inte alls tänkt att köpa någon, men när jag fick se den här färgen och en 300 diesel, automat med taklucka. Jag tänkte de är inte vanliga i ett bra skick. Då kunde jag inte låta bli. Då tar jag överhanden att jag vill nog ha den också. Då får man sälja något annat istället. Men vad kallar du den här då? Den andra heter Tegel. Du säger Ja, jag har nog inte döpt den till någonting. För jag har inte kört mycket med den här. För det är lite att göra vid den innan den är riktigt. Den är visserligen besiktad men jag måste nog kanske fixa spridarna lite och sådär. Så jag har inte behövt ta till den här än. Så den får, och sen har du ju velourklädsel i den här, det är heller inte så vanligt. Den är ju lite strävare på något sätt. Det är knappt som man fastnar innan man kommer in i den. Den suger åt. Så det går inte att glida ut så smidigt. Här har jag faktiskt satt på aluminiumfälgar. Det är ju en kopia egentligen. De är ganska lika originalet och då får man dem ju i ett bra skick. Tyckte den var värd det. Det här är nog min favoritfärg hittills tror jag. Okej, Ja. då har jag en till bil som startade det hela. Oj. Jag fick köpa tillbaka den här bilen som jag körde med som 18-åring på midsommarafton. Jag visste ju att den fanns någonstans. Bilen blev placerad efter bara några år i ett garage som byggdes till bilen. Och sen så stod den där, jag tittade på den någon gång en mörk oktober-novemberkväll om den fanns kvar. Kanske var i slutet på 90-talet någon gång. Och den stod kvar i garaget, likadan som jag minns den. Och då kunde jag inte glömma den. Så gick det ytterligare år till för 3-4 år sedan. Jag tänkte nu ska jag leta rätt på den där bilen, var den finns. Och försökte få tag i ägaren. Och jag visste vad han hette, men inte vad han hade för telefonnummer. Jag åkte ner till adressen och försökte att komma in, men det var bara en porttelefon. Så jag fick inte tag i honom förrän året därpå. Då fick jag tag i numret och ringde till honom. Kommer du ihåg mig? Absolut. Du har ju en bil, ska du sälja den? Nej, det är många som har ringt. Ja, men okej, sa jag. Jag gav ett bud för den osedd. Och sen gick det några månader så ringde han, du får köpa den. Vi drog ut den och drog hem den. Och så började jag förra året att göra i ordning den lite. Den har bara gått 2600 eller 700 mil. Den har inte gått 3000 mil ens. Oj. Det har inte blivit att jag har fått den klar än. Det är lite kul att det är den bilen jag åkte med. Mm. Så den har ju en historia att jag fick köpa tillbaka den. För hela tiden var det den som startade Mercedes-äran. Den är som jag minns den med fårskinnsklädsel. Den kostade 2000 kronor. Oj, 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 det var ju mycket pengar på den tiden. Och att han hade bilen och knappt var intresserad av den. Men det gav intryck. Den var ju ganska dammig. Ett väldigt tjockt dammlager när jag tittade på den då. Och nu var den hunnit bli dammig igen. Men den är inte rostig. I alla fall. Nu är det en vanlig 200 bensin, fyrväxlad förgasare. Men med den här färgen, och det är ju inte så vanligt på de enklare. Satt jag oftast på de större motorerna. 230i och 300 och de här 250. Så den har inte varit i trafik efter 87 och det är 84 års modell. Det är inte fuktigt heller i ett originalhjul. Det är ett Michelin oanvänt. Det är lite kul att öppna. När det ser ut så här. De där brukar bli fuktiga och bågiga. Men, Här har du en tegel till. ja, jag kallar den för falukorv blev det. Vi tyckte att den var lite mer orange som en falukorv. Så man vet vilken bil det är. Den här tycker jag väldigt mycket om, trots att det är en 230 gamla modellen 79. Inte alls bränslesnål. Men jag älskar färgen. Och det är en äldre farbror som har haft den. Han har varit rädd om bilen. Den är omlackad någon gång.
Men det är väl gjort allting. Så man blir glad av den här bilen, man är glad av att köra den. Den är inte servo så den är väldigt tungstyrd, men det är konstigt, vissa bilar fastnar man för mer och då tycker jag har lite för många bilar, jag kör för lite med den här. Men jag fick tag i fina filtar i den också, som man minns de hade förr med såna här Mercedes-stjärnor på. Ja men det är ju fin klädsel, ja men jag vill ha dem i för jag blir glad av det. Så det här är en glädjebil faktiskt. Och den här har ju de gamla lyktorna med 2 runda små lyktor som de hade i bilarna fram till 82. Då kommer de här bredbandsstrålkastarna som även tidigare satt på de dyrare modellerna. Så man ser en liten uppdatering som de först gjorde runt 80. Då har du ett annat nackskydd, man ser de blev jämnare där. Och sen bytte de väl lite smådelar. Sen kom det en uppdatering 82, 83. Då fick de andra inredningar och lite småsaker. Jag tycker faktiskt de är ganska trevliga de här tidiga också. Alla skulle ju byta till de nyare så, eller många i alla fall. Men här sitter originallyktorna på dem. Det är ju en modern Mercedes ju. Ja, lite för ny egentligen. Det kommer för mycket elektronik, men jag hade svårt att motstå den här. De här var ju så rostiga på den tiden. Men den här är hyfsat bra skick, har inte gått ens 8000 mil. Och det är också en sneakmodell, en 200, en Classic. Den är i alla fall 5-växlad, det kostade de på sig när de blev lite nyare. Och man fick ju elhissar och sånt här. Annars var ju Mercedes var ju väldigt basutrustade. Allt var ju extra tillbehör. Och det satt aluminiumfälgar på mig. Jag ville ha den med kapslar som var original. Så jag funderade, det ska man väl inte behöva byta. Men sen, jag vill byta. Och nu är jag nöjd. Ja, men det blir ju veteran snart det här. Ja, men det blir den ju faktiskt. Nästa år så är den ju 30 år. Nu är vi tillbaka på 80-talet i alla fall. Just det. Då är vi någonstans 87 då. Den här modellen kom ju 86. Modell 124 heter de, ja. Och det är också en riktig sneakmodell, en 4-växlad förgasarversion. Det var väl det billigaste man kunde köra. Men det trevliga är att den inte gått mer än knappt 7000 mil. Och han som hade den körde aldrig vinter heller. Så det var ägaren som skötte bilen, servaren, hans son fick ta över den här. Och så därför har den inte gått mellan så många ägare. Och det var en kamrat som ringde. Har du sett den här på Blocket? Nej, det är väl något för dig. Ja. Och sen grunnade jag lite. Ja, men det är något för mig. För ska man ha lite olika modeller så ska man ju ha en sån här. Och det är också en sneakmodell, riktigt gubbmodell. Utan taklucka eller någonting. Så då tyckte jag att den passar in i samlingen. Så den här håller jag också lite kär. Den får vara med. De rostade ju ganska frisk. Här brukar de alltid vara rostiga. Men jag har inte hittat någon rost på den. Den har klarat sig riktigt bra även från stenskott. Oj. Så ser det ut där. Där ser man ju att det är fräscht allting. Det är bara de här ljudisoleringsmattorna som släpper, det är ju klassiskt. Men den är besiktad och fullt körbar. Inte bara Mercedes. Nej, även Ford. Det startade ju det hela. Och i och med att mina föräldrar körde Ford och körde Granada så fick man ju lite känslor för de här också. Detta är en 81, en VIP. Det var väl lite mer utrustning. Och det var tonade rutor och man kunde få lite olika alternativ. Så när jag hittade den här för ett par år sedan så jag såg det stå Christers bil, det är en lokal säljare man kände till. Så hade jag lite svårt att släppa den och fick jag köpa den. Så den här står mig lite nära också. Det är ju inte samma kvalitet som Mercedes, men det var ju de här man körde med. Och att den är grön är lite ovanlig färg och att den har klarat sig så bra, för den är renoverad och varit undanställd i nog 25 år. Och sen så att någon har plockat ihop den och gjort i ordning den så är den ovanlig då. Vi hade liggande nya stänkskydd som jag hade köpt någon gång, passade och monterade bak. Det framsatt ju. Och även fälgar hade jag aluminiumfälgar. Så jag tog de 2 bästa fälgarna och satte här. Och sen originalfälgarna, sportfälgarna sitter på högersidan. Du ser ju aldrig bilen från båda sidor samtidigt. Då kan man vända olika sidor till. Smart.
Det har jag inte tänkt på. Nej, men jag tyckte i och med att de inte var helt kompletta med kåporna där, så då gjorde jag den bedömningen. En 2 liters Pinto-motor. De är väl kända för blårök och slammer, knack från vevaxlar. Men den här går tyst och fint. Hur långt har den gått? Den har gått 16 000 mil. Så det är ju inte jättemycket. Det var ju första åren den gick långt, sen har den inte gått på många år. Ja, då är det ju en Ford Taunus från 1979. En Nevada beige. Har ju den färgen som jag då hade på min första Granada som var min pappas bil. Men den här ser man inte ofta, eller? Nej, man kan se en och annan kombi, men väldigt ovanliga. Det var nog för 10 år sedan jag fick se den här på en Ford-träff. Och vi gick och tittade på den, men är den renoverad? Nej, den är original. Hur ofta hittar man en sån originala kombi? Och vi gick runt den och tittade, ja men den är ju inte rostig någonstans. Såna här finns inte. Men uppenbart gjorde det, för den är såld ny i Frankrike. Stått väldigt väl så att den är inte ens underredsbehandlad. Den liksom är metallren under och inte rostig. Och kom väl hit för en 10 år sedan någon som importerade den. Och den har gått under 3000 mil också idag. Oj! Så det är ju egentligen en museibil, men jag kunde inte låta bli med den färgen och så att det är en tidig Ford. Och de här kombibilarna där bak har ju sett ut likadant från 71. Så den ser ju äldre ut där bak. De har ju moderniserat. Fronten var ju lite annorlunda på band på 70-talet. Det var liksom huven gick ner lite, som var lite svullen och lite vackrare på så vis. Men detta är en 1,3 liters motor. Det har väl med skatteregler att göra. Men det är ändå en GL och det var ju inte många i Sverige som valde. Då fick du lite finare list. Du fick lite träinläggningar och lite kartfickor invändigt. Och lite små detaljer. Så den här tycker jag om. Det är som en tidskapsel det här är. Ja, visst är det. Det ligger hjulet. Fantastiskt. Det är väl lite delar i den också. Lite glödlampor och lite tändstift. Men vad säger folk när de får se den här? Det är inte så många som har sett den egentligen. Jag har väl varit på 2 träffar. Det är klart de som börjar titta på den undrar, ja men såna här, ja är den omlackad? Nej, ja, men såna här finns ju inte. Nej, det gör de inte. Så det är ingen sån där man går till först kanske. Det är ju inte de häftigaste bilarna. När man börjar studera den så förstår man att ja, den är nog mer ovanlig än de flesta bilar idag. De här var ju rätt så rostkänsliga på 70-talet. Ska vi öppna? Ja. Ska vi se om vi träffar rätt. Där har vi den. Och lite kul, här ser man ju svetslopperna här. Det var inte så där jättesnyggt gjort kanske. Och så en liten 1,3 motor. Det satt ju i Fiesterna och så här. De satt den i en Taunus. Kamremmen är bytt i alla fall. 07-2017. Egentligen skulle jag vilja haft en Cortina Mark 3. För det hade min pappa en från 70-talet. Det var ingen bra bil. Väldigt mycket lossnade på den. De hade ju strejk mycket i England och så. Så jag vet en gång lossnade till och med ratten när han körde. Och jag vet när han bytte in den sen, han fick inte mycket andrahandsvärde. Det var knappt de ville ta emot den. Men jag tyckte de här Coca-Cola-looken är lite mer svängda bakrutor. En blå metallic hade vi. Den tyckte jag om. Jag har haft en GT en gång, men de såldes inte så mycket i Sverige. Så jag fick nöja mig med en Taunus. Det går bra det också. Och ingen samling om man inte har en Volvo också? Nej, så är det nog. Jag har haft flera Volvo 140 och 240, men det här är den enda jag har kvar. Och det är ju en Volvo 940, då, en Classic, 98 års modell. Och det var en ägare inte långt bort, hans fru var det väl, som ville sälja den eftersom maken där hade blivit sjuk. Och någon frågade om jag var intresserad av en Volvo 740 Turbo.
Ja, jag kan väl åka och titta på vad det var, men då var det ju 940 då. Lättrycksturbo, men när man såg skicket så tänkte jag, ja den där har han varit rädd om. De sa att han plockade bort listerna varje vår efter vintern och rengjord under. Så den är ju vinterkörd, men den är väl i ordning. Och så sådana här heter de Polarisfälgar 17 tum. Han var nog lite för det tuffare stuket med extra ljus och lite detaljer. Vi kan titta kanske här bak. Här finns lite olika slutrör att välja på. Om man är på för humör. Jag vet inte riktigt vad som är original, men och där kan du lyxa till den med dubbla pipor. Absolut, nu sitter det ett ganska grovt rör. Det satt på när jag köpte den. En liten bit in är den inte lika kraftig. Sen finns det olika fläkt. Det här är en sommarfläkt. Kanske jag skulle ha den på sommaren då. Det sitter nog vinterfläkten i nu. Men jag byter inte det riktigt. Ja. Och så lite olika grillar. Kan man också nöja sig med att göra. Sen ska man ju förstås ha allting i en pärm. Man får till statistik på allt man har gjort. Så förra ägaren var ju noga. Sparade alla kvitto och bilprovningens. Fått en liten guldstjärna. Nyvaxad. Och besiktad. Ja. Godkänd. Och så står det... Just det. Kvittot. Så ska det se ut. Men vilken härlig samling. Ja, jag tycker om den. Jag med. Jag har Ja. fått lära mig massor om färger idag. Okej. Tegelsten och falukorv. Ja, det är vad jag kallar dem. Det är ingen offentlig beteckning. Men... Nej, det var roligt du kom. Får jag en liten kick också. Ibland undrar man varför man har allihop. Tänker man jag vill inte ha dem längre, men sen går man upp här och tittar och så ska man göra något med någon så ja, då mår man bra igen. Tusen tack för att jag fick komma förbi. Och Ja. sen syns vi nog framöver på någon träff. Det gör vi säkert. Tack så mycket!